Antons fem specialare. Ja. Armar, är det en muskelgrupp som ligger högt eller långt ner på önskelistan? Jag behöver mer, så det kan jag önska mig av jultomten. Ja. tycker jag personligen. Sen så är det så att mina armar har väl varit okej. Egentligen större delen av tiden jag tränat. Förra året tyckte jag att de var alldeles för dåliga på junior SM. Så att sen dess har jag lagt väldigt mycket fokus på dem och tränat dem. Alltså biceps och triceps tillsammans en gång i veckan och sen separat med andra muskelgrupper två gånger i veckan också. Så att det har blivit tre pass per muskel i veckan egentligen. Hur brukar du tänka när du kör med andra muskelgrupper? Alltså från början så gjorde jag faktiskt så att jag körde biceps tillsammans med pressövningar. Så att jag körde biceps efter bröst och axlar och så körde jag triceps efter rygg. Men när det liksom blir diet och grejer så kroppen är så sliten i just pressmuskulaturen så att det var svårt att köra triceps med rygg när jag redan var trött i triceps. Så då var det så att triceps hamnade efter bröst- och axelpasset också. Så då vände jag på det. Och sen, men en annan klassiker är väl annars bröst och triceps och rygg och biceps. Men det är inte, där tycker inte du att det blev ju så sen. För att när jag kände att jag är för, alltså kommer vara, har jag träningsväg, har jag kört bröstdagen innan, då kommer jag ha för mycket träningsväg i triceps för att kunna köra triceps efter rygg till exempel. Så då var det ju så att jag vände på det. Då körde jag bröst, axlar, triceps och så körde jag rygg, biceps. I regel annars är det två muskelgrupper du kör per pass. Ja, två eller som press, då blir det tre. Då är det bröst, axlar och triceps. Numera. Hur länge är du på gymmet än? De passen tar längre tid, då är det 2 timmar kanske. Ryggpasset har också tagit längre tid, för det har varit det som jag har lagt mest fokus på. Sen berättar du att superset är någonting som du ofta implementerar. Ja, framförallt i armträningen och i slutet av de vanliga passen. Men armträningen nästan från, jag skulle säga från SM förra året fram till sista veckorna inför SM nu så har jag mer eller mindre bara kört superset på armpassen. Och då har det varit... Är det samma, är det triceps-triceps eller är det biceps-biceps? Också varierat. Ja. Från början körde jag väldigt mycket triceps-triceps-biceps-biceps. Ja. Då på slutet har det blivit mer triceps-biceps. Vad är skillnaden känner du att det är? Ta mer slut i specifika muskeln på en gång när jag kör superset mellan de två. Alltså när jag kör både två tricepsövningar i rad. Känner mig mer trött i muskeln, men jag känner också på slutet av passet att börja med triceps, då kommer jag ha energi kvar i triceps efter biceps ändå. Så att det var då jag började mixa ihop dem igen och köra biceps-triceps-supersetet. Och framförallt extremt mycket mer pump. Förklara för dem som inte vet vad ett superset är, vad det är. Jag kör två övningar, eller fler övningar, men då kan man kalla det giant set till exempel. Så att du börjar med en övning som träffar en muskelgrupp. Och så byter du till en annan övning som antingen träffar samma muskelgrupp eller en annan muskelgrupp. Och däremellan ingen vila. Och sen vilar man efter övning nummer 2, helt enkelt. Så att, hur lång vila brukar du köra i superset? Alltså 45 sekunder till en minut max, oftast. Håller du koll på klockan eller känner du när du är dags? Nej, jag går bara på känsla. Ja. Och det, oftast så, det händer att jag kör 15 sekunder vila också. Ja. Men det, när jag känner att jag är redo att kunna köra igen, då kör jag. Om du säger till de övningarna som du gör här, är det något specifikt du kan säga om dem? Framförallt så är de väl lite valda utöver vad jag behöver själv i fysiken. Och de två första tricepsövningarna är till exempel specifikt inriktade på långa utan triceps. Där det blir en extensionsövning för att du får ett längre sträck i tricepsmuskeln. Vilket är någonting jag saknar. Så framförallt från sidan i till exempel sida triceps så syns det väldigt mycket om man har en bullig triceps eller om man har en väldigt slank triceps. Och min triceps är väl någonstans mitt emellan skulle jag säga. Och jag vill ha en större triceps. Och då är ju det långa huvudet som kommer synas bakifrån från sidan. Och då är det visa posen. Det är alltså här vi kan bli bättre. Nej, jag skojar. Precis. Ja. Yes, och bicepsövningarna då? Bicepsövningen, framförallt fokus på att få så mycket kontakt som möjligt egentligen, båda övningarna. Den första övningen är, som jag skulle säga, det här med att träna, många tränar biceps som de står och svingar stången liksom. Och även om stångcurl kanske är den bästa bicepsövningen för att du kan belasta den som mest med vikt, så blir det också det att stå med en stång och curla, så har du dött läge i botten när den inte kommer dra någonting i biceps och då har du dött läge i toppen när den inte kommer dra någonting i biceps, och det är ju på grund av gravitationen. När du då kopplar in det i en kabel, även om du är stående eller liggande eller vad som helst, så kommer du få ett längre, en längre belastning på muskeln, en större belastning i flera områden.
då tycker jag liksom den här liggande på bänk, det är för första en av de första övningarna som jag lärde mig att köra. Men du får ett bra sträck för att du kommer ut, och du får också ett väldigt bra nyp i den för att du blir väldigt låst med armbågen. Och det... Hur tänker du när du placerar bänken? Vill du ha, komma en bit ifrån så att du hamnar över, eller ligger du ganska långt ner med armbågen? Jag gillar att få så att jag kan alltså, dra så att det är 90 grader mellan underarm och kabel när jag är i det mest kontraherade läget, när jag är liksom vid pannan. Så det brukar oftast bli så att det ligger med pannan direkt under kabeln. Och då blir det ju också som att hävarmen är som störst när det är 90 grader mellan kabel och hävarm. Eller vikten blir som tyngst när det är 90 grader mellan kabel och hävarm. Sen har du ett litet vinklat grepp, eller har du kört det i biceps? Inte i bicepsen, det biceps är rakt. Okay. Av den simpla anledningen att biceps också gör en supination av underarmen, så att den är inte fullt kontraherad om den inte är supinerad. Du vill inte komma in med lillfingret? Det är ingen... Det kommer i nästa övning. Okej, ja. Med en stång så blir det ju svårt, och liksom kommer man med en vinklad stång till exempel här så blir det ju tvärt emot effekten. Så att ha en rak stång känns bättre helt enkelt. Och vilken övning kör du med vinklat grepp? Alltså övningen efteråt så kommer ju hantelkörlarna alternerande. Supinerar också när du curlar upp den, vilket betyder att du helt enkelt vrider i armbågsleden och försöker att få lillfingret mot axeln. Vi avslutar lite med planerna för nästa år. Är du färdigtävlad nu eller? Nu är jag färdigtävlad. Nästa år får vi se. Det skulle vara kul att tävla, men jag vill växa ut i klassen också. För det är som nu jag var tvungen att väga in som junior. Jag vägde 75 kilo på junior SM. Jag får väga 77,9 som senior. Så det är alltså nästan 3 kilo. Och det är många kilo. Vad har du för taktik? Går du upp, bulkar du på jättemycket eller försöker du hålla? Efter tävling, i alla fall både efter SM förra året och i år, så har jag kört en reverse diet. Där jag har stegvis ökat kaloriintaget. Nu hade jag faktiskt så pass skönt att jag kunde öka det ganska drastiskt på en gång. För att jag har dietat väldigt högt hela tiden förutom de sista veckorna. Och kroppen svarade jättebra på det. Så jag har bara gått upp 1,5-2 kilo och jag äter nästan dubbelt så mycket som jag gjorde sista veckan inför SM. Så jag är mätt. Jag kan träna bra och ser hyfsat bra ut ändå. Verkligen. Tack. Mycket bra jobbat. Tack. Tack för det. Tack.